Smått. Hur mycket pengar är lagom då? Hur mycket pengar är lagom? Hur mycket lagom? Ja. Vad är lagom för att man ska hålla sig lagom? Lagom jag kan mycket? Säga så här. Ja, jag vet hur det är att vara fattig. Jag har suttit på restaurang. Notan kommer, jag ska betala. Kortet funkar inte. Vad falskt? Kortet för mon dieu. Och jag känner paniken, va? Ja. Och så slår det mig. Det är jag som äger restaurangen här. Han är inga problem. Okej. Måns Möller!